Hallå allihopa! Välkomna tillbaka här till kanalen Mustärsäkt. Det är jag som är en boy. Hallå, hallå, alla! Och där har vi Pattan. Ja, det är Pattan. Det är där gött så roligt, va? Så här är det. Jag tänker att vi ska fara till Railways där uppe. Vi kör vidare Fortnite lite. Vi, och det är storställe kanske. Vi kan vara bredvid. Vi kan... Där någonstans. Kan vi välja något lite mer anonymt ställe? Ja, men vi far till... Jag ser så dåligt. Vi far... Nej, men här! Den här stugan här, det där blir bra. Dit far vi. Ja, så anonymt behöver det inte vara. Okej, vi far... Ja, men vet du, vi tar oss dit. Nu är vi där! Ja, men, eller här. Det här. Där kan du åtminstone finnas mer än ett vapen. Okej. All right, det är bra. Jag tänker, ja, men det är bra att vi båda två kan få vapen, ja, tänker jag. Ja, absolut. Här, nu händer grejer. Eller ska du vara en självlisk buse? Jag skulle aldrig. Ingen annan här, va? Vi tänker att den här gången kommer det gå bra för oss, känner jag. Ja, det är nu vi vinner. Vi gör en dubbelvinst. Jajamän. Vi vinner två gånger en gång. Det kan man säga. Ja. Det kommer gå så bra. Alltså, du förstår inte. Patson, är du beredd på det här? Hur bra det kommer gå? Alltså, jag är jätteredo. Wow! Okej, jag måste däremot titta. Jag är riktigt rackans redo. Riktigt rackans redo. Hittar ingenting. om du kommer till mig så finns en liten soppa här. Ja, men jag... Okej, ja, men det blir bra. En liten soppa. Vad hände med soppa jag hade? Försvann den? Bara för att jag råkar röra på mig. Driver du med mig? Jag hittar den. Men jag hade en stor soppa. Ja, jag hittade en liten soppa bara. Och så började slurpa på den och sen så försvann den. Det här stället var inte kanske inte var det bästa stället. Alltså, jag vet inte vad det är sådär. Nu låter jag negativ, jag vet. Men behöver du vapen? Jag har en SMG, en grå. men du kan ta här om du kommer ner för trappen där. Ah, nej, men killen är den ju, kan du killen få. Är ju generös. Jag är mycket generös. Ska du ha en sån här fruktisch? Fruktisch? Ja, sån där. Oh. Så att du kan hoppa långt. Nu lever jag på hoppet! Jag vet inte hur länge de här räcker. Lite stund bara. Okej, det var väldigt kort stund. Jag hann inte hoppa så mycket. Man vill ju hoppa i evigheten. Jag hade inga hopp. Ja, jag hade inga hopp. Det är hopplöst! Men du, ursäkta dig själv. Ursäkta dig själv. Jag vägrar. Jesus Christ. Kan man locka två på de här? Pröva. Passenger, ja! Let's go! Oh! Det här kommer gå jättebra. Nu tar vi och kör på någon rackare. Vi kör bara! Jag kan ändå skjuta, kolla. Ja, skjut. Vi gör en drive-by. Let's go. Bra! Du, var inte det här vi var? Nej, det var en sista. Ja, men vad bra. Det var bara likt. Aj. Det var bara likt. Jag tänkte att man kommer till samma ställe. Ja, det hade väl ändå varit lite roligt. Ja. Vi åker runt och så bara, åh, nytt ställe. Nej, men nej. Vad härligt. Förut en cirkel. Alltså, nu är det andra gången som jag råkar gå... Alltså, om man ska dricka en soppa så får man inte röra på sig. Jag har gjort det misstaget två gånger nu. Ja, så är det faktiskt. Så att jag har wasted två stora soppor. Oh, nej. Så här är säger det. Lite, så här är det. Nu hittar mig. Jag ett par vingar ifall du vill ha dem. Åh! Oh. Jag vill ha dem. Vill du ha dem? Ja. Jag är här utanför då. Eller vart är du? Jag har inte fått flyga än. Ja, men här är jag. Jag är vid dig. Så gör vi så här och så slänger vi ut dem där. Varsågod. Här är en sån här grej. Bounty för en player i närheten. Men okej. Okay. Sure. Åh, det var jättecoolt. Så nu hittar jag en bounty åt. Okej, så jag tror att vi gjorde... Jag tror att jag just kallade hit en bounty på... Eller något sånt där. Någon i närheten kanske. Jag vet inte hur det funkar. Okej. Okay. Men hur... Om man flyger nu så här. Mm. Jag ser att man kan liksom snurra med vingarna. Ja, typ, då får du dasha ner. Om du far ner... Om du trycker på högerknappen, då kan du liksom störta in i saker och ting. Det är ganska coolt. Aha, så där. Ja. Okej. Okay. Ah, nu är någon som är här och skjuter på oss. Var. Jag kommer. Det är typ sydväst. Sydväst, uppe på kanten alltså. Ja, jag tror att det var det. Jag tror att jag flyger upp faktiskt. Bakom dig. Nej, det är från tvärtom. Ja, var det tvärtom? Wow!
De är här bakom. Jag ser inte. Wow, där jag är finns bredvid mig. Jaha, där. Där. Okej, okay, jag ser. Kom igen kompis, kompis. Fick du tag? Tog den. Är den där? Åh, då sniper! Tack. Vart tog hans kompis vägen då? Ja, bra fråga. Det var två som sköt. Eller? Jag vet faktiskt inte. Vart är andra botten? Det där var ingen bot. Det var för bra. Nej, det var hos mig! Det där i stan där vi var. Så, borta. Ja. Det här sniper man inte bra, kan jag säga. Jag skyller på den. Behöver du soppa? Så. Nej, det behöver inte. Nej, det behöver nej, inte. Nej. Bra. Vad jag vill ha den eller den? Vad är det skräp? Bort med det där skräpet. Den där vill vi ha och sådär. What is this garbage? What is this skräp? Alltså, I don't need this skräp. Snyggt! Alltså, jag vet inte riktigt om jag ska ha dem här. Alltså, om jag behöver ha vingarna. För jag känner mig lite sådär osäker med vingarna. De är inte kanske de bästa. Så struntar jag då. Men de är coola. Ja, det är det faktiskt. Ja, det är bra. Men det som är nice är att man kan faktiskt flyga. Man behöver inte bara dala. Ja, precis. Så kan du ta det runt och bara kika och scouta lite åt oss. Ja. Det är bra. Min det sniper var inte så bra. Det är mer att jag liksom bara visar att här är jag. Jo, skjut jo, mig. Jo. Det lever ju också om så mycket som man ser de som flyger. Aha. Vi har levande måltavla. Jajamän. Åh, för att det här huset här är väl coolt. Ja, vi tar oss dit. Det är en karaktär man kan prata med. Okej. Okay. Okay. Det är någon som har en liten eld. Mm. Jag fick... alltså jag vet inte riktigt vad man ska göra med den där. Entry complete. Mm. Men vi kanske... Skulle någon av oss kunna ta en sån här liten mumsbit kanske? Här har vi sån här. Lite sån här mumsbit, ja. Ja, men en sån där HP. Ah. En sån där liten HP. Har du tagit den? Vilken då? Bandagelådan. Jag har en om du vill ha en sån så har jag den. Nej, jag behöver inte. Nej. Jag tänkte bara bra att vi har. Jag har en stor har jag på mig. Ja, bra. Bra. Det är inget problem. Här är en liten sån där. Så, jag verkar så här, jag är så stressad. Åh, det här är en bättre sniper än jag har. Ja, okej. Okay. Nej, men jag vill ändå whatever. Ta den du. Nej, men här, det är du som spelar in. Ta den du. Ja. Sniper. Nu har jag någon. Jag har någon. Där borta. Där är de. Där borta. Okej, okay. Jag ska snipera. Jag ska ta han. Yeah, jag tog den! Victor! Driver du med mig? Jag tog den. Sniper Danny, let's go! Nej, killen. Men han fightades mot mig, så de borde finnas en till. Ja, men det var jag som... Jag tog han. Let's go! Sniper samma... All right. Okej. Okay. Åh, träffade den till. Dog inte där mot. Jag träffade han i rumpan. Ja, kom fram igen. Och nerför. Okej, okay, vänta. Kom igen. Det är fine. Jag tar lite high ground. Jag gör en Obi-Wan. Jag går runt om. Ah, dåligt. Vart är du någonstans? Jag är uppe på kullen bredvid bara, så det är fine. Okej. Okay. Jag tror inte det här är definitivt NPC eller någonting. Jag vet inte. Alltså det är typ fyra stycken. Vad håller jo, på men med? Det här är NPC eller någonting. Det här är inga fiender. Det här är något extra. Oops. Men hur kan jag missa så mycket? Ja, de missar också en hel del. Men nu har inte jag någon sniperskott kvar där. Men det var inte suget. Ja, det där är några extra gubbar, vet du. Aha. Men alltså, varför rör de sig så konstigt då? Men jag tror att det är någon bottar. Det här är definitivt bottar. Wow, shit. Oh, Jesus. Kommer de till dig eller? Nej, men jag... Whoops. Jag har inte mycket ammo kvar där. Så det här känns nej, lite... jag har ju jättelite liv också. Det känns inte riktigt fem, värt det. De kommer... Vi kanske borde inte vara här. Kom till mig. Ja, vi måste sticka ifrån de här fienderna, tror jag. Jag tar han. Du skjuter den gröna snubben, eller? Oh, ja. Det är Poseidon! Vad är det Poseidon? Jag dödade han. Då står det eliminated Poseidon.
De kommer till dig, de är flera stycken hos dig nu. Japp. Nej. Oh, spring. De är hos dig flera stycken. Oops. Nej, det är... John Wick kom och tog mig. Okej, aj då. Han tog mig. Jag hade wasted alla mina skott. Är ditt kort, ska jag gå och hämta det eller? Ja tack, det hade varit snällt. Jag skyndar mig, det går bra. Whoop, det är fiender här, det är fiender här. Ja. Nu kommer John Wick. Ah, det är riktigt John Wick! Ja, jag sa ju det. Wow, han sprayade ner mig! Okej, Men hur kan de vara tre stycken? Father 0333. Ja, det där var ju... Jesus. Jag tror att Poseidon var ju definitivt NPC. Och då måste det vara kanske hans crew liksom. Vissa NPC:er i det här spelet verkar ju ha det som en grej. Så det var ju kul. Men ja, det där gick ju ändå spännande, måste jag säga. Så lämna... Några kills. Hur lång video blir det här? Jag har ingen aning. Jag vet inte. Det blir jättebra. Jag fick fem Battlestars. Det blir hur bra som helst. Glöm inte bort att lämna like, kommentera och prenumerera ifall ni gillar Fortnite på kanalen och vill se mer. Yes. Så då vet vi det. Yes. Visst om sord, Patan. Vad är visst om sord? Ja. Ät inte snö som är gul. Ja, men den är bra. Ja. Hej då! Hej!